Uppgift nummer 15 eller 16. Kallar påstår att en funktion vars definitionsmängd består av de naturliga talen är kontinuerlig. Är det sant? Motivera ditt svar. Så till exempel nu har vi f av x är lika med y, där x är våra naturliga tal. Alltså x är från 0 och så vidare. Så. Till exempel nu då. Till exempel. Jag har y är lika med x. Då har jag bara dessa värden. 0, 1, 2, 3. Naturliga tal betyder att jag kan inte ha negativa tal. Och jag kan inte ha bråktal eller decimaltal. Så om jag ska sätta in den i graf, så ser det ut så här. När x är 0, då är det y är 0. När x är 1, 2, 3, 4. Och så fortsätter den. Det ska bara fortsätta så. Men jag kan inte sätta in linje mellan dessa punkter. Varför det? Därför jag kan inte ha värde som är inte naturlig. Till exempel jag sätter in x är lika med 0,5 där. Här är 0,5 till exempel. Men 0,5 är inte naturlig. Så jag kan inte sätta in där. Hoppas att ni hänger med där. Så hänger den där. Jag kan inte ha. Så det är diskret. Det är inte kontinuerlig. Till exempel y är lika med x upphöjt till 2. Jag tar en annan penna där för så att ni ser sen. I är lika med x upphöjt till 2 till exempel. Så har vi fortfarande där. Sen har vi när x är lika med 1 så har vi 1. Och sen 4. 2, 3, 4. Sen 9. 5, 6, 7, 8, 9. Där är det. Men även här jag kan inte ge värde som är mellan 0 och 1 till exempel. Eller mellan 1 och 2. Jag kan ha bara naturliga tal. Så kan ni se där också. Jag har bara punkter. Jag kan inte sätta in linje mellan dessa punkter. Därför när man sätter in linje mellan dessa punkter. Då har man värde som är inte naturliga tal. Antingen vi har reella tal. I reella tal så inklusive även rationellt och irrationella tal. Men om ni vill ha kontinuerlig så ser det så här. F av x är lika med y så att x är reella tal. Så det är okej. Så alla möjliga. Inte bara 0, 1, 2, 3. Det kan vara negativ. Det kan vara 0,001, 0,002. Då är det här kontinuerlig. Den här är kontinuerlig. Men den här är diskret.